Knock one of them out. There's someone shooting from the north as well, I think. Yeah, I was taking shots at the house. I fucked up the vehicle. Oh, the fucking bars in the window. Where are they in relation to the vehicle? At the tree right next to it and behind the vehicle. Fucking up their helmets pretty good. One more knocked. Does anyone have any more 7.62? Yeah, I have some. I don't. Want to set into the tree again? Shooting at me? Yeah, I can't see them. There we go. One more knocked. Like, this is the kind of knocking bullshit that we were talking about. In my direction. Yep. Hit him again. They're just directly east, right? Yeah. 75. To east. Okay, behind those trees there? Yeah. The tree and the UAC there. I'm actually might not be able to see it just because of the low ground. Knocked again? I think I've knocked them four times. I've knocked them once too. So five times? Two of them are knocked now though. The one resting is behind the vehicle. Oh, there you go crawling. You fucking idiot. Else.
Där har vi folk till vänster om oss. Ta och lägga oss i bakhåll här bara. Jag tar pusha upp trömmen. Jag har inte sämre. De åker iväg. Undrar på om det var som. Ingen som helst aning. Nej, där är de. Vi rädda huset där. Jag ser dem. De går och rör upp till andra våningen, ser det ut som. Sicka missa. Nej, jag sätter dem i muren, vet du. Ena är knockad, den andra gick in i sidodörr. Döda. Nice. Jag höll bara ute ifall han skulle pusha runt. Jag har ett extra extended mag om du vill ha. Det tar jag med dig gärna. Slänger det. Vill du ha två gånger scope? Nej, fan. Det är meningslöst. Ja, jag föredrar red dot any day. Fan, nu har jag holo tyvärr, man. Ja, jag fick ju tid då. Holo. Jag med. En M6 då, så jag är nöjd. Kul att jag är klar nu. Jag brukar inte plocka secondary, eller jag brukar ha en shotgun, för att det är sällan jag använder något annat än... Ja. Eller har man en silenced ump så är det väl nice, men... Kan vara gött då. Kommer den ner cirkeln igen. Annars så brukar det vara för att ta på en AK så är jag nöjd. Ja. Stod den där gula dassian där när vi kom? Ja, det gjorde den. Den missade jag helt. Get it.
har räddat, den tar jag gärna. Istället för jävla holo. Ska vi gå härifrån kanske? Det tycker jag. Jag hatar bil. Mm. Om väsen och spara en jävla massa. Något så in i helvete. Folk till höger. Vid byggnaderna där. 30 grader. Ja, ser dem. Kanske var en bagger du såg förut då. Det kan ha varit det. De rör sig till väl andra sidan vägen. Tar du pushen igen? Oh, han skjuter. Vänster skjuter i slutet. Träffad. Någon med där också. Fitta. Du kan ta dig hit bort de här. Ja, nej, pusha. Motherfucker. Nej, jag kan inte rösta där. Jag måste backa. Så. Jag har medikit till det. Okej. Där var det. Tackar. Bil rakt sydöst. Ser bara ut som att man kör iväg. Ja. Yep. Kommer ditåt. Ja. Yep. Ligger en AK på ena kroppen här. Fitta! Ja, eller? Han har skett i det. Jag har AK redan. Ser ut som han svänger upp på vänster sidan. Ja. Japp. Fyra gånger scope. Det tar vi. Jag har också tagit ett. Nödvändigt här? Nej. Fan, vi har tur med nästa cirkel igen. Ja. Tror vi ska ta push up direkt, va? Ja. En uppe på kullen där. Japp, där ser han stanna. Okej. Okay. Ja, där är han. SKS sa han. Ligger rakt ovanpå kullen där. Ja. Fan vad jag blir knockad då. Jag kommer inte ihåg det. Nej. Walka lite.
Ja, han pushar vid trädet. Ja. Lycka till. Nej! Nej, du dog! Ja. Fitta. Ja, när bara mitt liv bara dunk försvann. Ja, fick jag ner. Ja, det är bra. Jag såg inte ett skit för jag var helt jävla flashad. Ja, du, det var jag med. Jag såg bara mitt liv bara dunk. Ja, det är en del. Jag kan inte ha sett mig i alla fall. Börjar kännas så faktiskt. Där åker rumpen faktiskt. Jag hade extended mag på min kropp. Ja, ja. Spectating-grejerna ibland är så fuckade, va? Ja. Jag ångrar lite, jag tog S-Guyset. Den är inte min favorit precis. Nej. Jag hade haft en car där, vet du. Det hade varit easy two kills. Ja, det är... Någon lär ju sitta ner i gun range. Du har haft en kar nu. Ja. Vad säger du det? Fuck den jävla cirkeln. Ja, fuck det, ja. Nej, det är inte så farligt. Bara uruselt. Såg du någon där eller sköt du bara? Nej, jag såg henne. Ja. Han var på väg upp för sista krönet. Undra det laddar i det. Fan vad många gånger jag blir fuckad och sånt där alltså.
honom och en i skjulet. Jag tror jag med. Det låter väl som en bil. Jag vet fan, jag tror det är Oskar. Nej, jag har ingen aning. Jag hatar Oskar. Något så in i helvete. Är det folk? Där ligger han. Och så en jävla sniper bakom mig. Bandage kvar. Här då. Aj! Nej! Fan, jag såg inte att han fortsatte. Fitta.